Vi sålde allt och gav oss iväg för att leva enklare och närmare varandra. Vi är familjen Hell, 2 vuxna och 3 barn i ett flytande hem. För 1 år sedan lämnade vi Sverige och flyttade in på en segelbåt. Hej! Här sitter jag och planerar lite skola. För många av er undrar ju såklart hur det fungerar med skola på båten och hur vi får barnen disciplinerade. Så det tänkte jag prata lite om idag. Skolplikten är också en het fråga och vi har gjort som så att vi ansökte om långvarig utlandsvistelse hos kommunen. Och vi fick det beviljat, så att då betyder det att skolplikten faller. Så att våra barn omfattas inte av skolplikt och vi kan undervisa dem på båten. Innan vi gav oss iväg så besökte både jag och Niklas barnens skola för att få lite inspiration och se hur en vanlig skoldag går till. Vi hade möte med både lärare och rektor för att få lite inspiration och idéer, och vi fick även en lista på vilka böcker och andra hjälpmedel som de använder i skolan. Vi försökte först efterlikna skolan så som den är uppbyggd hemma genom att ha skola varje vardag från 8 till 12. Men vi kände ganska snabbt att vi lever ju ett liv utan väckarklocka och det är väl såklart att barnen ska få ta del av det livet också. Så att vi ändrade så att det blev ett veckoschema istället. Så då fick barnen lite mer ansvar att de här sakerna som jag hade skrivit ner på veckoschemat skulle de genomföra under veckans gång. Men det gav dem också då lite mer flexibilitet att faktiskt vara ute och leka en hel dag om det råkade vara kompisar i närheten för att kunna ta igen det senare. Vilket de också gjorde. Ibland blev det på helgen och det hade de ingenting emot. Så jag tycker att det fungerar bra med att ha lite eget ansvar. Såklart med stöttning och planering ifrån oss föräldrar. Sen är det ju så att hemskolning är inte tillåtet i Sverige, så att det finns inte något organiserat distansstöd att tillgå. Förrän då man kommer upp till årskurs 6, då finns det Sofia Distans. Däremot så finns det engelska kursplaner som man kan ta del av om man skulle vilja ha distansskola. Vi har ju valt att bygga upp vår egen läroplan själv med det stödet jag fick från Oskars lärare och även andra lärare som jag känner och som har varit väldigt hjälpsamma med att hjälpa till och komma med tips och råd. Vi använder skolböcker, men vi använder också digitala hjälpmedel. En favorit är Urplay, där finns det väldigt mycket bra att tillgå och det är lärarhandledning på mycket av det. Vilket innebär att vi kan kolla på en film tillsammans och sen kan jag ha med hjälp av lärarhandledningen då förberett frågor, uppgifter, diskussioner som vi kan ha tillsammans. Vi har kollat på Programmera Mera som Oskar och Nils har gillat. Då har de fått göra lite programmeringsuppgifter sen. Och sen har vi kombinerat det med Scratch som är programmering för barn som de har börjat programmera själva. Vilket är väldigt roligt att se hur de utvecklas och kan inom det området. Vi försöker också ha livet som klassrum, alltså att allt vi gör och upplever ute i naturen, när vi seglar, försöker vi dela med oss och lära barnen och se det som ett tillfälle för utbildning. Det har funkat väldigt bra, barnen är nyfikna och vill hemskt gärna vara delaktiga och hjälpa till och lära sig mer av det här livet. När vi har varit hemma i Sverige och hälsat på så har barnen också hälsat på sin gamla skola. De har haft kontakt med sin klass lite under vår resa. Det har varit något teamsmöte, vi har skrivit lite brev och visat lite bilder och när de var hemma så höll de en presentation och berättade om vad vi upplever och hur vi har skola på båten. Så det är ett fint utbyte vi har med skolan och det är kul för barnen att de har kontakt med sina klasskompisar. Så för att summera det så skulle jag väl ändå säga att jag var lite orolig i början med hur det skulle gå med skolan ombord, men det har gått jättebra. Det finns väldigt mycket digitala hjälpmedel och finns många lärare som är väldigt gulliga och vill hjälpa till och stötta. Fast det är inte bara tredimensionell, men eftersom att vi bara rör oss på ytan så har vi sagt att då struntar vi att den är tredimensionell och säger vi att den är tvådimensionell istället. För vi kan ju liksom inte lämna jorden och inte åka ner så. Men så nu är det så att det finns satelliter som rör sig runt hela jorden här, som vi har skjutit upp i rymden i omloppsbana, som vi kan använda för att ta reda på var vi är någonstans. Och det står här på den här radion här, så står det vilka koordinater vi har just nu. Det här är min segeläventyrsbok. Jag håller på att skriva en faktatext om vulkaner. Man väljer en bild och så liksom skriver man om den
Förra gången jag gjorde skriva om bild så valde jag en bild om av Joshi. Och så skrev jag om den. I nästa avsnitt ska vi prata lite om hur vi hanterar sjukdom ombord och hur det fungerar att få läkarvård om vi skulle behöva när vi är ute och seglar. Så jag hoppas att ni hänger med även till det avsnittet, så hörs och ses vi då. Hej då! Hey, did you hear? The alarm just rang.